ibland blir man ju bara sugen på det absolut fetaste och grymmaste här i världen. Och idag när vi ska köra custom motorcyklar så har vi plockat fram Yamahas nya Roadstar Warrior. Motorcyklarnas motsvarighet till Jack Daniels. Med 1700 kubik, lika många millimeter hjulbas och en fulltankad vikt på 298 kilo är Yamahas nya custom-krigare en gigantisk motorcykel. Ändå är det förmodligen ljudet och attityden som tar mest plats på vägen. Motorn är en kombination av både gammalt och nytt. I grunden en luftkyld stötstångsmotor som försätts med modern bränsleinsprutning. Effektuttaget är lågt, bara 85 hästkrafter. Men vridmomentet i den här motorn, ja, det är med motorcykelmått mätt monstruöst 135 Nm. En ganska stor skillnad mellan Yamaha Warrior och andra stora custom-motorcyklar är chassit. Ett seriöst bygge i aluminium som toppas upp av bromsar och sving ifrån Yamaha R1. Detta gör den betydligt mer körbar och rolig än andra custom-modeller. Vem sa att japanska custom-hojar inte bjuder på sköna vibrationer? Störst, bäst och vackrast är en klyscha som passar bra på Yamaha Warrior. Den har snygg design och ett härligt ljud. Tyvärr matchar inte riktigt motoreffekten hojens utseende, men det kan man ju alltid fixa själv hemma i garaget.